That's how you keep your crew in line. Vi är ju då i Tillberg, det är söndag och istället för att bli fulla, nu kommer det trafik här till kameramannen så jag håller i dig. Så tänkte vi att vi ska gå på gym. Jenny hade hittat något som var häftigt, sa hon. Vad var det som de hade för något idag? De har däck. Däck? De har rep. Det är så skrot, skrotplats vi ska till. Fan alltså, man är en skönhet så här på morgonen när man vaknar, det råder det inga tvivel om, va. Pratar med kocken om att ta bort majonnäsen. Jag smäller conspiracy. Majonnäs är ju, fan, det är ju hälsa och... Fan, det är bara 80% fett i den där, det står ju. Majonnäs! Som ni ser så gymmar vi jävligt mycket och nu jävlar har vi gått på extra hårt. Utrustade med träningskläder, kammo, kammobrallor, skägg, fit as hell, muskler. Häng med! Nu kör vi lite löpande. Kom igen, kom igen! Stretcha. Aj! Lite till. Kör! Aj! Aj!